Peter Gide är aktuell med boken Gides diabetes, en match för livet på förlaget Volante. Till Expressen säger programledaren att det är en bok som han och hans anhöriga själva hade behövt när han fick diagnosen för 4 år sedan. Gide menar att okunskapen kring diabetes är enormt stor. I boken berättar han därför om sin egen kamp men intervjuar också andra kända personer med sjukdomen. Bland annat medverkar artisten Molly Sandén och den före detta fotbollsspelaren Per Zetterberg. Samtidigt berättar TV4-profilen att han kämpar med en annan sjukdom. Efter att ha mått dåligt i flera månader och gått igenom en lång psykiatrisk utredning diagnostiserades Gide som bipolär. Det innebär väl att livet är lite av en berg- och dalbana där topparna ibland blir för höga och dalarna blir lite djupare än vad till exempel dina är. De har vi väl alla i livet beroende på hur livet är. Men när man har en dal trots att man har den soligaste dagen, de bästa kompisarna, den roligaste utmaningen och ett allmänt härligt liv och man fortfarande tycker att allting är meningslöst, då har man nog en sån här sjukdom. Och det där har jag ju känt i faser i livet och även känt toppar när jag känner mig som Gunde Svan och ingenting är omöjligt. Och jag kan bara fortsätta och idéerna bara bollar ut och jag kastar upp massor med bollar och har svårt att plocka ner dem.